Nu ska jag på lite roadtrip med grabbarna Grus. Ska möta dem i Södertälje. Som sagt, jag åker Dodge med trailer bakom. Destination och vad ska vi säga? Men ni får följa med på resan i alla fall. Så får ni se sen vad vi har hittat på nu. Jag blev stannad. De tog mig bara på en av fem omkörningar. Alltså SOS fickan på höger, 130 epa. Först in i sydhavsen. Han kommer ju ut så han ligger ju typ så här. Då blir det heldraget förbi han och sen heldraget förbi 70 och sen SOS fickan förbi golfen och sen förbi på fel sida refugen två gånger. Ja, men det, vad fick du? Han böter bara det. Ja, ja, men då är det ju värt. Ja. Ja. Ja, de här känns lite flimsiga. Har vi något filter här i? Nej, det är fet ju. Ja, det var nog värt en fortkörning. Det var det. Fortkörning. Lite snabbare värt. Ja. Jag vet inte vad tycker om de här. Det där är halva bilen. Det kan ju bara sätta fast splitterstag här emellan. Ja. Tack för att vi ska med. Nu ska vi hem och köpa poppis. Du, försvinn från min bil. Feel.
always cap, I ain't play no games. I just do, that's fact, and I don't feel no shame. It's a mood you lack, I go crazy. Nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these dreams I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said. Ska du slå på tändningen? Nej. Det är lugnt, ingenting har hänt. Nej, det brann bara i bandaget. Ja. För den här... Den har sprutat olja. Det har kommit olja där på, så det är en helt ofarlig grej som har hänt egentligen. Första frågeturen. Ja, då. Lite lågare. Det är en tråkig grej, men det är en ofarlig grej. Men varför sprutar den just där då? Jag vet inte om den fick vevs... trycken något. Jag vet inte om den ska sitta ett lock där. Jag kommer inte ihåg hur den här catch-tanksen ser ut. Men kolla... Kolla hur tar oljan ut. Den är jävligt mycket... Alldeles vit? Ja. Ja. Annars har vi stickan där. Ja, visst. Ja, topp och sparkningsglas. Nej då. Vad är det vitt? På riktigt? Mm. Nej, men sluta. Jo, men det var mjölk. Nej, men sluta nu. På riktigt. Dra en gräns. Topplockspackningen kan ju inte ha gått sådär, då. Men det inte var. Hade gått förut. Ja. De har ju liksom aldrig kört. Nej. Vad är det för... Ja. Lämna visningen och bara ställa in grabbar. Men det gick jävligt gött när den gick. Ja. Det är som din förra drifting. Jävlar vad den gick! När den gick! Det här är inte heller så jävla bra. Hallå. Slangen ligger mot... Sula nu då. Mot rattstången? Ja, sula mot rattstången. Det är inte alls bra. Det skulle vara oljefiltret eller? Vänta, lys igen. Nej, ska inte ha en oljefiltret. Ja, det där är rätt ofarligt. Det händer inte så mycket. Det är ju riktiga hydraulslangar, de tål rätt mycket innan det händer något. Ja, det är många lager stål. Men vi har inte så högt tryck. Ja, toppelspackning då. Det blir lätt att byta på den här. Nej, jag måste ju mela motorn. Ja. Den är ju fet att titta på då. Ja, nu måste vi skruva lite. Det är ju bara att få tag i smidbotten. Jag har precis provkört min nya racebil, men jag fick
börjar brinna och stoppa. Det började brinna lite och topplöspackningen har pajat. Jo, så att det är bara skruva. Jävla ångest. Vad sa du? Du skulle mer kröka ikväll eller? Går det med hålbanan igen? Den är ju värdelös. Och det här racknoss, när jag får spett, ska jag byta ut till mitt nya, för det här sög pung. Oj, det är varmt här under. Det var ju ballt när det började brinna. Kolla. Jag sätter i micken. Det finns ju underglow. Ja, gör det. Det sitter någonting här, ser du? Ja, det satt i alla fall. Det har brunnit upp. Oj, det var inte så bra. Hör du, från och med nu ska vi ha en brandsläckare med oss varje gång. Vi ska sätta släcksystem i bilen. Kan vara bra att ha. Det här är en kille som har det. Att de har byggt med russlarna här. Stämmer. Fan, vad coolt! Stäng av. Ja, vi droppar den. Vi får ställa av den i ett garage. Ja, men jag vet inte hur... Det beror på hur länge det ska stå och sånt. I mantor. Det var kul att få snabba lite, va? Ja, jag älskar den här bilen redan! Fan vad gött! Jag bilen ser man ju direkt nu. Kan vi skälla av? Det är helt lugnt när du spelar för att vara driftig i bilen. Jag hämtade busbil. En provkörning, så är det bara att riva ut motorn. Ja, får vi se hur det går för grabbarna. Har vi släppt den här? Här, säger du det? Men jag säger till han. Här? Men vet inte du. Vart? Hur? När? Här. Jaha, du håller inte där. Specialt här nere. Ja. Där på insidan, så är det böget till. Ja, det var absolut inte åtta. Var det? Det har varit på allt annat. Mm. Nej, men vi tar loss den. Det var ju bara att ta bort den. Men vi tar den när vi tar, släpper fram plåten. Men så får du ge dig. När vi tar hela fronten. Det ska gå fort! Men när vi tar hela fronten, då åker den där med. Ja, varför skruvar jag bort den här? Ska hålla på och fejka den. Ja, den är här. Så, tack så mycket. Hålla på och fejka! Får du ta den här? Ja, men den, man har ju satt den så jävla punchigt. Så nu är du punda, Harry? Tagga ner på hejken. Nej, vi har inte tid med det. Det var gaser vi om 14 dagar, Adde. Vi ska hinna mappa också. Ja, precis. Ja, vi ska ha mer mot. Nu ska vi upp på 700 häst. 800 med uppe. Men så kommer nu då? Du har lustgas. Lustgas? Kör på. Hopp. Jaja. Det var ju fränt i alla fall. Nu kommer det komma åt den, så är det i helvete. Vad hoppar jag? Nu blir det inte. Living life, every day, late at night, not okay, all I want. And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young one, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All
all I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Fem passar inte, fyra passar inte. Fem och halv. Jag tänkte precis gå där. Det är den enda som inte har gjort något. Man måste se vad vänner i gänget. Fem och halv eller? Åh fy. Jag gick genom tröjan! Nej, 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 jag skruv där då. Var? Där. Ja, där. Skär ut rutan på samma håll. Skär ut rutan när han håller på. Har du kan man gasvajer eller något? Jag har hålsåg här va? Tjena! Ja men jag har exakt, kör hålsåg här. Ser det jävla hem? Här hålsåg. Vänta! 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 Kan du fan? Den Burger King, den gjorde sitt då. Har den kommit nu? Innan jag började, vi måste få ut mappen innan jag började få... Ja, jag är på väg! Hallå, alltså, det händer i det, agera! Du har haft ett jobb och vi har startat i lite så här hela din bil. Ja. Du har gjort så mycket annat under tiden. Nej, det har jag inte. Det händer. Här då? Jag har fan också det. Det är att visst du bygger bilstereo och ändå kör runt med en sån här bärbar högtalare. Visst är det rätt? Ja, fan! Ja, jag har marknadsför sig själv. Har du kopplat in den här i dockboxen eller? Nej, jag tog på riktigt 40 minuter och bara stod och bara ja, tänkte runt. Jag ringde dig typ 14 gånger. Och jag ringde kameran också typ 14 gånger, men ingen svarade. Ja, men det är ranska åt dig när du är här. Tog du från Spanien? Ja. Yeah, this is Spanien calling! Jag har inte rökt cigg sen typ i tisdag, jag har ju typ slutat. Ja, men vänta, det ligger en stor i bara under. Ja, vad ska jag göra? Till att släppa luften. Det är luftträd i på den också. Nej, här. Jag tyckte att jag såg luftslangen. Ja. Vad är det för jävla punchmaskin och bick? Nej, det är väl det mest. Det är luft. Kan folk bara sluta av problem? Ja, men dra om av bara. Tjena. Vi åker på turné. Vi är aldrig med Burger King. Fanns i helvete. Jag har inte ens ätit något. Nu kan man därför. Vad sa du? Jag har inte ens ätit något. Vad fan kan det lukta så mycket då? Åh, stäng om! Soppan kom lite. Ja, varför slå av alla? Spruta. Nu lär vi inte röka i garaget. Nej, nu är det tack på att det är sprit på hela golvet. Hur gör vi nu då? Ryggsäkringen, soppapumpen. Ja, alla säkerheten där då. Under, det vet väl inte vi, vi har inte byggt vi, det är bara skicka. Vilken säkerhet är det då? Eller skruva bort plussen i skuffen. Men hur ska han få på datorn då? Vad smart, jag har stått här i studion. Han har gått på andra sidan. Han har mycket... Det var jävla tid. Ja, jag har stått och nej, det var inte bara till soppapumparna, men de är inte märkta. Vilken är det, tror du? Men de är inte är de märkta? Men vi rycker alla då, så ser vi när... Jag tänker ofta... Nej, men det kan ju vara märkt. Ja, jag vet. Det var alla andra klammer. Fan, vad lite jobb fem. Jag vet att det luftas, jag drar. Det här ser typ ut som en... Fan, det luktar sprit i bilen. Vilken gris det är, alltså. Kan ni... Det är original säkringshållare. Det är för fan så här stor.